Då ska vi komma till det om livets historia. Det här blir livets historia med viktiga höjdpunkter i snabb genomgång. Så inte så mycket detaljer, men lite om de viktigaste sakerna som har hänt. Och vad vi räknar med att vi ska hinna få ut den här lektionen, det är att vi ska titta på de stora dragen i livets utveckling, de viktiga sakerna som har hänt. Och vi har också tänkt att vi ska känna till de viktigaste punkterna i utvecklingen. Hur det har gått till och vad är de viktigaste punkterna i det som har hänt. Och en viktig sak vi ska förstå är just det här med massutdöenden som har hänt ett antal gånger och som har hjälpt till att forma hur livet ser ut på jorden idag. Och det är också ganska viktigt för vi befinner oss faktiskt idag mitt i ett massutdöende. Och vi kommer även att lära oss hur de levande organismerna anpassat sig till nya förhållanden och även faktiskt skapat nya förhållanden på jorden. En sak som kan vara bra att komma ihåg är att jordens kontinenter inte ligger på fasta platser. Det kände du troligtvis till som tidigare. Det här är en relativt ny kunskap faktiskt. Idén kom först upp i mitten på 1800-talet och inte förrän 1967 så blev geologerna helt övertygade om att det faktiskt höll sig så att kontinenterna flyter omkring. Så att de har ändrat plats. Och det här förklarar faktiskt en del saker om livet. Det förklarar till exempel varför vissa sorters djur bara finns i Australien. Och varför vissa växter och djur är spridda som de är över jorden. Så att kontinenternas förflyttning. Och det här har ju som sagt påverkat organismerna. Vilka lever var och vilka förhållanden de har. En jättegrundläggande sak, det är det som jag brukar kalla syrerevolutionen. När livet på jorden först kom igång för ungefär 4 miljarder år sedan, då var det bakterier, enkla encelliga organismer. Och de här bakterierna, de började ganska snart producera syre. Det var inte en äkta fotosyntes som vi tänker på den idag, utan en enklare variant där fritt syre dock bildades. Men efter ett tag, ungefär 3 miljarder år sedan, då kom fotosyntes som vi känner igen igång. Ganska liten skala från början, men den kom igång och nu började atmosfären förändras. Ursprungliga atmosfären på jorden, det var metan och andra ammoniak och andra gaser, inte alls samma atmosfär som du känner igen. Utan när i och med det här så började livet förändra atmosfären på jorden. Och det här som vi kommer att se, det gör det möjligt för livet som vi ser idag. Utan syre så hade många, många organismer inte kunnat finnas. Då hade jordens liv troligtvis fortfarande varit encelliga bakterier i havet. Faktum är att det här med syret har också haft en annan effekt. När syret dök upp och ändrades livsförhållandena drastiskt på jorden. Och det här ligger bakom åtminstone ett av de massutdöenden som finns. Där stora mängder liv har ändrats. Massutdöendena, det har skett minst 25 gånger. De har varit olika stora, olika drastiska, men man brukar räkna drygt 25 stycken massutdöenden. Och det här beror oftast på någon stark förändring i miljöförhållanden. Det kan vara ändringar i jordens bana som leder till en istid eller en varmare period. Det kan vara något sånt som jag berättade tidigare just med syret. Vad det än är, och vi vet inte riktigt varför alla de här startade, då sker det en drastisk förändring. Vad som händer är att antalet arter minskar. Många arter
klarar inte av att överleva under de här förhållandena och dör ut. Och nu när vi säger drastiskt och snabbt, då ska vi tänka på att vi menar drastiskt och snabbt med geologiska tidsrymder. Tusentals, tiotusentals år, kanske hundratusentals år, inte några få år eller ens något sekel, utan relativt långsamma förändringar trots allt för vår skala, men snabbt med jordens historia skala. Och vad som händer när många arter dör ut, det är att det skapas tomma nischer. En ekologisk nisch, det är ju helt enkelt en livsmiljö och en livsstil som en organism kan ha. Till exempel att vara en stor rovfisk som lever på att jaga andra fiskar. Eller att vara ett stort fyrbent rovdjur i skogen. Eller att vara den växten som klarar av att växa på en kal klippa. Allt det här är nischer. Och de finner tillgängliga livsplatser för organism. Och när en nisch blir tom, då kommer nya arter förr eller senare att ta över. Och vad som händer när nischer blir tomma, nya arter tar över, det är att det bildas nya arter. De som börjar leva på ett nytt sätt, de kommer ofta bli nya arter. Och på olika ställen kanske kommer det vara olika arter som tar över delar av samma nisch. Och det innebär att vi får fler arter än vi hade tidigare. Och det här med arter också. En stor grej är det här med flercellighet och encellighet. Det är så att det första livet var encelliga bakterier. Och det gick relativt fort mot olika former av flercellighet. Alltså leva tillsammans. Det här är något som har hänt på olika sätt och flera gånger. Men vad som har hänt är att de har börjat leva tillsammans. Troligtvis mycket via mellansteg, som att leva tillsammans i kolonier där de trivs i samma miljö. Men förr eller senare så har ju det här samarbetet börjat utökas bortom att bara leva tillsammans. För det ger fördelar, helt enkelt bättre kontroll över sin miljö, möjligheter att utnyttja fler födokällor. Och det här har drivit på kampen för att uppnå flercellighet. Och det innebär ju också specialisering. Man kan leva på nya platser och även specialisering inom en organism. Där celler kan ha olika egenskaper eftersom de lever på olika delar i organismen. Och blir alltså specialister på att göra någonting speciellt i organismen. En annan stor viktig sak som har hänt, det är faktiskt det här med könlös kontra könlig förökning. Bakterier förökar sig genom delning, som du säkert visste. Med andra ord, en bakterie delar sig två och på det sättet så får man nya generationer bakterier. Och det här är det första och vanligaste under långa perioder. Men efter ett tag så dök den så kallade könliga förökningen, där två organismer delade upp sig i två kön och började så att säga para sig på ett eller annat sätt. Oftast var det ju inte så att de möttes tidigt, utan de producerade könceller som i sin tur träffade på varandra i vattnet och befruktade varandra. Många arter som fortfarande gör det här i havslevande arter som egentligen är ganska fast på position eller som flyttar sig. Till exempel maneter sprider bara sina könsceller ut i havet under vissa perioder och på vissa platser givetvis. Men inte så att de parar sig. Vad är då fördelarna med det här sexuella fortplantningen när man har olika kön? Ja, först och främst så måste man ju då ha lite utveckling. Man måste ha särskilda könsceller. Det här är någonting som man måste utveckla förmågan att skapa. Men det är också möjligheten att välja.
Det finns ett antal organismer som kan välja om de ska ha förökning som är könlös, där det bara finns ett kön, eller två kön. Och det som har visat sig är att det är förhållandena som avgör. När förhållandena är stabila och allt går bra, då väljer de att ha en könlös förökning. De bäst studerade på det här, det är olika små vertebrater, alltså ryggradslösa djur i vatten, som kan välja att antingen ha så kallad jungfrufödsel, där honan lägger ägg som är färdiga, bara växer upp och blir genetiska kopior av henne själv. Eller så kan hon välja att producera hanar som i sin tur då parar sig med en hona. Och det här visat sig är vid instabila förhållanden, då blir det hanar för att kunna få mer variation, fler möjligheter för hennes arvsanlag att överleva. Men om förhållanden är stabila och allt fungerar, ja, då finns det ju inget skäl att, så att säga, spä ut sina egna arvsanlag med någon annan individ. Det är en annan fördel som det här med sexuell fortplantning har, det är en variation i hur man fungerar, och det är ett skydd emot parasiter till exempel. Parasiter får svårare att låtsas höra till kroppen och därmed lättare att för oss att bekämpa dem. Syre, som jag berättade om tidigare, det ledde till någonting annat hemskt viktigt. Som jag berättade, syre, vanligt syrgasmolekyler, O2, två stycken syreatomer tillsammans. Det bildades då ganska snart, så fort syret började dyka upp. Vad som hände sen var att halterna i luften ökade långsamt. Och när det fanns tillräckligt mycket syre i atmosfären, då började någonting intressant att hända. Högt upp i atmosfären så utsätts de här syrgasmolekylerna för UV-strålning från rymden. Och den här UV-strålningen har så mycket energi att den slår sönder de här syrgasmolekylerna i två stycken så kallade syreradikaler, alltså fria syreatomer. En fri atom är oftast oerhört reaktiv, och syre är inget undantag. Den kommer att reagera så snabbt som möjligt med någonting annat. Och i det här fallet så reagerar den med en annan syrgasmolekyl, en O2. Och resultatet blir O3. Tre stycken syreatomer som sitter ihop i en så kallad ozonmolekyl. Och det här ozonet ger oss ett skydd mot UV-strålning. Den kan absorbera UV-strålning från rymden och minska därför strålningen på jorden drastiskt. Och det här ger möjligheter. När vi hade ett riktigt ozonlager för ungefär 500 000 år sedan, då kunde vi också ha liv på land. Innan dess var det för mycket UV-strålning för att vi skulle kunna ha någon större mängd liv på land. Men plötsligt så blev det möjligt. Ja, plötsligt och plötsligt. Återigen biologiskt tidsramar plötsligt. Och det här innebär att nu koloniserar de levande organismerna torra land. Och när man gäller att leva på torra land, då är det en massa saker som måste ske. Djur och så måste givetvis anpassa sig och få ben och sådär för att kunna gå omkring. Men länge så var de här, både växter och djur, knutna till vatten för sin fortplantning. Det här gäller fortfarande för många organismer. Mossor, ormbunkar och grodor, de är beroende av vatten för att kunna fortplanta sig. Grodorna, de lägger ju sina ägg i vattnen och så blir det grodyngel, som du säkert har sett. Och sen grodyngeln, när de har växt klart, blir en färdig groda. Många insekter lägger sina ägg i vatten också. Mossor och ormbunkar, som jag nämnde, ja, där måste deras gameter, deras könsceller, kunna transportera sig i vatten för att befruktning ska ske. Men
Till slut dyker vattenoberoende fortplantning upp. Och då kan större delar av landet erövras. Både växter och djur kan klara sig mycket bättre i torrmiljö och kan alltså kolonisera hela planeten. För djuren var också en viktig del den vattentäta huden. En amfibie som en groda jämfört med en ödla eller en orm som är kräldjur. Vattentäta huden gör en otrolig skillnad i att förmåga att hantera torra klimat. Nu hoppar jag raskt framåt till dinosaurierna. Och de dominerade under en lång tid, flera hundra miljoner år faktiskt. Och de var variationsrika, de fyllde många nischer från relativt små till stora. Och de här utvecklades. Så när du ser i filmer och bilder på dinosaurier ska du tänka dig att många av dem du ser kan det vara alltså över 100 miljoner år emellan. Så de levde inte tillsammans alla dinosaurierna. Så de var mycket utveckling på dinosaurierna. Och bland annat så utvecklades fåglarna ur dinosaurierna. Däremot kan jag ju förstås också ha ihjäl en missuppfattning. Krokodiler är inte släkt med dinosaurier utan de är en parallellt släkte som fanns före dinosaurierna och finns kvar än idag. För cirka 200 miljoner år sedan då uppstod däggdjuren. Och däggdjur, de är ju djur som har päls, har mjölkkörtlar, har lite annorlunda delar av hjärnan och käken och så vidare. Och de här finns idag av tre typer, det har funnits fler. Det är de så kallade kloakdjuren. Näbbdjuret är det du säkert har hört talas om. Lever i Australien i vatten. Och de här kloakdjuren, de kallas kloakdjur för att de har bara en öppning i bakänden. En kloak. Så det är både könsöppning och analöppning i samma. Många fåglar har också en kloak förresten. Men de här lägger alltså ägg. De lägger ägg som sen kläcks. Men de ger mjölk och de har päls och är däggdjur. Sen har vi pungdjuren. Kängurun som du säkert har sett många bilder på. Där. Och de har så att de kan inte föda särskilt stora ungar. Utan deras ungar föds små och outvecklade. Och när den här lilla outvecklade ungen föds så kryper den in i pungen, kopplar upp sig till en spene och ligger där och får bi tills den har växt färdig. Vi tillhör de så kallade moderkaksdjuren. Det innebär att i livmodern bildas den så kallade moderkaka. Det är ett sätt att koppla ihop modern och fostrets blodomlopp. Och det här innebär att näring och syre lätt kan transporteras till fostret och slaggprodukter, avfall och allt möjligt kan transporteras ifrån fostret och tas om hand om av mamman. Och det här tillåter en mycket, mycket längre dräktighet och det innebär att de här djuren kan födas mycket mer utvecklade. Däggdjuren när de först kom levde ganska undanskymd medan dinosaurierna dominerade. Förresten, du kanske undrar varför pungdjuren och kloakdjuren bara finns i Australien. Och det har faktiskt att göra med de här kontinentalförflyttningarna. När moderkaksdjuren började dominera, då hade Australien redan glidit bort från resten av kontinenterna. De bara isolerade så att moderkaksdjuren inte kunde ta sig dit. Pungdjur, det finns det förresten på ett ställe till. Det finns ett fåtal kvar i Sydamerika. Sydamerika var under den här lång period isolerat från Nordamerika och resten. Och det innebar att där kunde pungdjuren överleva. Sen när det kom kontakt igen mellan Sydamerika och Nordamerika, då koloniserade moderkaksdjuren Sydamerika och konkurrerade ut de flesta av pungdjuren. Men i alla fall,
dinosaurierna som försvann. Ja, nästan försvann. Under den här perioden med ungefär 80-70 miljoner år sedan, då var de faktiskt på tillbakagång. De var inte lika livskraftiga. Men det här har man sett genom att det bildades inte lika många nya arter av dinosaurier där. Det tycktes ha saktat av helt enkelt. Och den är det man har tolkat. Men vad som hände som gjorde den stora skillnaden, det var troligtvis ett meteoritnedslag. Det här meteoritnedslaget inträffade i havet utanför Sydamerikas kust och ställde till med en extrem miljökatastrof. 10 kilometers meteorit slår ner i havet. Miljontals ton vatten förångas. Massa material och bottenslam och allt möjligt slängs också upp i atmosfären. Det här leder till många år av tjocka molntäcken, lite solljus ner till marken. Det här är förhållanden som mycket få organismer kan leva i klara. Helt enkelt så att utan växter så är det många djur som inte klarar sig. Sen var det ju rent akuta effekter. Troligtvis gick det en våg av eldslågor och tsunamis runt jorden som ställde till det bara där också. Men det här meteoritnedslaget, många arter var inte flexibla nog att klara av det nya läget och dog ut. Av dinosaurierna så har vi faktiskt kvar dem. Fåglarna som jag berättat hade utvecklats för dinosaurierna. De överlevde. Så när du äter kyckling nästa gång, ja då är det en dinosaurie du äter. Och däggdjuren då? Ja, tillräckligt många av däggdjuren överlevde dinosauriernas undergång och den miljökatastrofen. Troligtvis för att de var små och flexibla och kunde äta många olika sorters mat. Och när det blev många tomma nischer, ja, då expanderade däggdjuren och tog över dem. Och idag ser vi att däggdjuren är den dominerande gruppen landlevande djur. Ja, det är ju fler av insekterna. Många fler arter av insekter. Men dominerande, ja, där är vi däggdjur. Det är de som dominerar i världen. Av däggdjuren så tänker vi ofta på oss själva. Och där är det ju så att vi utvecklades. Ja, grunden kan man säga var för ungefär 5 miljoner år sedan. När den så kallade sydapan separerade sig från det som skulle bli schimpanserna. Och människans utveckling har inte varit en rak linje på något sätt. Utan man kan närma sig att det är en buske med många parallella grenar som har förgrenat sig på många olika sätt. Och vissa har klarat sig längre, vissa har klarat sig kortare. Men idag har vi bara en stam kvar. Homo sapiens, vår människa. Den här utvandrade ur Afrika där människan utvecklades för mellan 50 och 120 000 år sedan. Man har faktiskt inte helt koll på när det skedde. Vi har genetiska data, men beroende på hur man tolkar dem så är det någonstans däremellan. Det här var inte de första av förmänniskorna som vandrade ut. När vi vandrade ut ur Afrika, då träffade vi på andra. Vi träffade på neandertalmänniskan och kanske även andra människor i Asien som var släktingar, avlägsensläktingar. Och vad som skedde var att vi korsade oss med dem. Så att alla människor som härstammar från utanför Afrika har några procent neandertal DNA i sig. Och tittar man på de här i vissa populationer i Australien och Melanesien och så, där kan det vara upp över 5% i vissa fall av neandertal och av andra kromagnonstammar, andra tidiga förmänniskor. Tidiga, och de senare varianterna, de är tidigare än oss.
Och det här har gett oss fördelar. Vi har immunsystemfördelar från neandertalarna. Och man tror till exempel att några av generna som gör det möjligt för folk i Tibet att klara sig på hög höjd är någonting de fick när de parade sig med de tidigare invånarna i Asien och Sibirien. För att sammanfatta, livet som utvecklades först i haven och sen långt senare tog sig upp på land. Det första livet då, bakterier, enkelcelliga. Fotosyntesen som producerade syre som gav möjligheter för högre liv, större organismer. Massutdöenden som har skett många gånger och ger högre artrikedom